Så jag ska ange om ekvationen har två rötter, dubbelrot eller saknar lösningar. Och När vi har ett plustecken här före konstanttermen, när vi har en andelgradsekvation som står på det här sättet med en positiv x kvadratterm så här. Då finns det risk för att det saknas lösningar. Så Står det ett minustecken här så är det inga problem. Då har vi antingen två rötter eller en dubbelrot. Men står det ett plustecken här då finns det en risk för att vi saknar lösningen. Och det beror på hur stor den här siffran är. Ju större den här siffran är desto större är risken att, att det saknas lösningar. Så ska man ge ett exempel på en andragradsekvation som ska gå att lösa. Så ska man alltid välja en negativ eh, konstantterm. här. Då vet man att den alltid går att lösa. Men vi ska se vad vi har här. Så jag löser den så x är lika med halva koefficienten här med ombytecken. tecken. Så det blir plus 1 här då plus minus kvadratroten ur 1 i kvadrat som är 1. Och Plus 6 när vi kommer in här så får jag minus sex. Så jag får att x är lika med 1 plus minus kvadratroten ur minus 5. Och här stöter jag på problem. Jag får ett negativt tal under roten så ekvationen saknar alltså reella rötter. Så svar Ekvationen Saknar Lösning Man skulle också kunna skriva så här ekvationen Saknar Reella rötter. Och det här att den saknar reella rötter är egentligen mer korrekt eftersom eh, det finns faktiskt lösningar till en sån här typ av andelgradsekvation och vi kommer att prata om dem i senare mattekurser längre fram. Men så här långt som vi har lärt oss så har vi ingen lösning på såna här ekvationer. Så den saknar lösning.